Det har kommit vissa saker och vi hade en incident ute vid huset och vi hade en incident uppe i restaurangen vid förra tillfället. Idag under dagtid in i bostaden så får jag ett brev som heter Avgå Fredin. Vi hoppas att du tar skulderna efter ett fiaskosäsong. Du har lovat ett jävla massa skit och inte uppfyllt något. Därför vill vi att du avgår och lämnar HIF. Om du vill slippa bråk och hembesök så uppmanar vi dig att lämna HIF nu. Om du går ut i media eller polisen så kommer du att sitta i rullstol resten av ditt liv. Vi vet var du bor och du kommer verkligen att ångra dig, så avgå nu. Hälsningar, Mikael med 200 besvikna trogna fans. Undertecknat med ett namn, Kärnan. PS, vi vet var din fru Gunnel jobbar. Ta konsekvenserna, klipp hot och hembesök. Och jag har idag lämnat en polis in en polisanmälan. Och privat så accepterar jag inte de här händelserna och står upp för det hela. I övrigt så vill jag säga att polisen får göra den här utredningen. Jag hoppas och kanske till och med för en gångs skull ber att ni publicerar det här brevet. Det gäller inte bara Helsingborg, det gäller alla den typ av hot till ledare i olika kategorier i fotbollsklubbar i Sverige. Och vad som än händer så tycker jag att det får bli en polisiär undersökning och se vad som ligger bakom. Det är vad jag vill säga i detta läget. Jag vill göra det nu så att vi inte stör de intervjuer ni har efter matchen i alla fall. Det är egentligen vad jag har att berätta för er. Är inte rädd? Ja, rädd är kanske inte rätt ord. Det är klart att det är obehagligt. Och det känns obehagligt för naturligtvis även för min egen del, men framförallt min hustru och barn och barnbarn som är också djupt involverade i HIF. Hade jag varit rädd på det sättet och tycker att man ska backa av, så hade jag kanske inte gått ut med det på detta sättet. Men det är klart att det finns ett obehag i det hela. Det är ingen tvekan. Du har skrivit Kärnan. Har ni pratat med Kärnan? Nej, vi har inte pratat med någon mer än polisen har gjort en polisanmälan. Det får bli polisens sak att undersöka och gå vidare med det. Det är första gången som det går så långt att du måste polisanmäla. Ja, jag gick ut i förra läget och sa att händer det igen så kommer vi att göra en polisanmälan. Och det är rätt, det är första gången. Hur ser du förra hotet? Ja, förra hotet var ju med detta och att man hängde upp banderoller utanför huset. Och det är inte första gången detta har hänt tidigare också.